Hörrni, jag tänker att jag kommer att min predikan, om ni nu undrar vart är vi på väg, låter som På spåret, vart är vi på väg? Det är ju, jag kan säga att det är på väg mot Rumänien. Det, den här veckan och det vi har sett och upplevt är ju fonden till det jag nu ska försöka dela. Och den här texten, den här liknelsen, den fick jag av Florin Ivanovic, som ni ju såg, han talade i slutet på filmen. Biskop och pastorskollegan, helt fantastisk pastor. Vad roligt att komma till Rumänien och möta någon som man tänker, det här är krut i den här killen. Det är det ju hela den rumänska pingströrelsen. Men någon man kan prata med, en framåt människa som tänker, vi måste lyckas förnya våra församlingar. Vi måste nå ungdomarna. Det var så roligt. Och det arbete de under 20 års tid har gjort, först bland gatubarn och sen när gatubarn växer upp och vid 18 års ålder sparkas ut ur barnhemmen, för så funkar det, så har man sagt, så kan inte vi göra. Vi måste hjälpa de unga vuxna till en framtid. Och så har man startat program för att integrera och etablera unga människor på arbetsmarknad, komplettera sina studier. Och när familjer som inte har haft någon tidigare egen familjebakgrund kraschar och hamnar i kloakerna, så går man dit och så erbjuder man dem som vill en möjlighet till en ny start genom överenskommelse. Det är så imponerande och så trostärkande att se att det här arbetet finns. Läkarmissionen har varit med och grundat det här arbetet för 20 år sedan. Det är ett otroligt långsiktigt arbete. Man löser inte så stora frågor på en eftermiddag, utan det är år av troget, uthålligt, envist arbete. Men också att möta den människosyn, den omtanke och den respekt som finns för medmänniskan hos medarbetarna i den här organisationen Liv och Ljus värmde också. Och jag kände Sören när vi åkte hem, det är hit vi ska kanalisera alla resurser vi kan. Det är de här vi vill ingå partnerskap med för att hjälpa människor tillbaka. Så det är ju helt fantastiskt. Programmet är på väg att bli färdigt och vi hoppas att vi ska kunna berätta fortlöpande vad som händer och hur det går. Men den text jag vill läsa, den liknelse jag vill ta dig med till, den finns i Lukas evangelium, kapitel 15, vers 8-10. Lukas evangelium, kapitel 15, vers 8-10. Jesus säger, eller om en kvinna har 10 silvermynt och tappar bort ett av dem, tänder hon då inte en lampa och sopar hela huset och letar överallt tills hon hittar det? Och när hon har hittat det samlar hon väninnor och grannkvinnor och säger, gläd er med mig, jag har hittat myntet som jag hade förlorat. På samma sätt säger jag er, gläder sig Guds änglar över en enda syndare som omvänder sig. Det finns 4 liknelser i Lukas evangeliet som jag tror att många känner till. Det är liknelsen om det förlorade fåret, det är liknelsen om det förlorade myntet, det är liknelsen om den förlorade sonen. Och så i kapitel 10 liknelsen om den barmhärtige samarien. Alla ni som är bekanta med de här liknelserna, upp med en hand. Det här är en snabb gallup, det är rätt många. De här liknelserna finns bara hos Lukas och ingen annanstans. Inte i Matteus, inte i Markus, inte i Johannes. Det är Lukas som ger oss de här liknelserna. Men jag tror att effekten de här liknelserna har haft på hur vi uppfattar kristen tro, vem Gud är, Guds generositet och Guds intensiva önskan att få tag i det som är förlorat, det är förmedlat till oss av evangelisten Lukas. Och jag har ju, vi har ju talat om det tidigare under våren, i januari, februari. Utifrån Lukas berättelse, som där Lukas ju i sitt evangelium ständigt betonar Guds generositet.
Det finns inget evangelium där Jesus är på så många hembesök som hos Lukas. Det är hos Lukas han sitter till bords, en här, en där. Han äter, han går hem till, han kliver rakt in i vardagslivet. Lukas berättar om en Jesus som på något sätt går in under radarn och rakt in i köket hos folk, sätter sig ner under omständigheter som andra undvek. Och det är Lukas som mer än någon annan talar om frälsningen som den andra chansen, den tredje chansen, den fjärde, femte, sjätte, sjunde chansen. En Gud som aldrig tycks ge upp. Jag kommer ihåg, det är många år sedan nu, jag läste, var långt innan jag höll på att säga, var påtänkt för varken pingströrelse, Guds rike eller Philadelphia. Men jag läste någonstans om någonting hemma hos min mormor. Det var en intervju om någon som hade blivit frälst via LP-stiftelsens arbete på Nalen. Och så frågade man varför det var lättare att gå till Nalen än till Philadelphia. Och då svarade den här människan, ja, i Philadelphia får man bara bli frälst en gång, men på Nalen kan man bli det varje gång man kommer. Det är Lukas inställning. Det är Lukas inställning. Och när han berättar om herden som förlorar ett får, så säger han att herden söker tills han finner det. Eller kvinnan, hon tänder och städar och letar efter myntet tills hon finner det. Det är bilden av vem Gud är. Lukas återkommer till detta. Det här myntet, jag vill säga någonting om det. Det finns olika idéer om vad myntet var, men jag väljer en. Jag är osäker på vad som är helt korrekt, men en tanke som återkommer hos en del utläggare är ju att det där myntet hör till en brudgåva. Det är inte småpengarna i kaffekassan där hemma, det är inte hushållspengarna, utan detta är ett mynt som möjligen satt på det smycke hon en gång fick som brudgåva. Det vill säga, det är ett mynt med ett alldeles speciellt affektionsvärde. Och myntet i det här fallet har på något sätt kommit bort. Varför det kom bort eller hur det kom bort berättar inte den här liknelsen. Det är bara det att myntet är inte längre där det ska vara. Det är nedtrampat bland smuts. Men det har inte förlorat sitt värde. Och det man kan säga när man läser just den här liknelsen, det är också så typiskt Lukas. Det finns en grundläggande tanke om vad människan är för någonting. Du är ett smycke som egentligen är ämnat att pryda Guds hals. Och om du nu är lite in i genderfrågor, så ska du verkligen ta hem att i den här liknelsen är Gud en kvinna. Det vill säga, det är ett smycke som pryder en kvinna och vittnar om en mans kärlek. Och det har ett alldeles bestämt värde. Och det säger någonting om vad en människa är. För det här handlar inte om pengar, inte om får, och det handlar inte om problematiska familjer, utan alla de här tre liknelserna talar om Guds förhållande till oss som ibland kommer bort i livet. Vem är du? Ja, det finns ju bara två alternativ i den här liknelsen. Det ena är att du är ett borttappat mynt, det andra är ju att du är ett bevarat mynt, men i bägge fallen så är ditt ursprung alldeles tydligt och ditt värde solklart. Du är skapad, liksom varje människa är skapad, för att få pryda Guds eget väsen. Du är skapad att på något sätt förhöja Guds skönhet, är nästan en otänkbar tanke. Men så är det. Men du kan vara på plats eller du kan vara borttappad. Men ditt värde finns där oavsett. Jag tog med mig ett halsband. Nu är inte det här mitt, utan det är min frus.
Men det här halsbandet har en alldeles speciell innebörd. För på det här halsbandet så finns det fyra små personer. Och var och en av de här personerna representerar ett av våra barn. Och det är två pojkar och det är två flickor. Och det man kan säga är att om en av de här skulle försvinna så går det inte att säga att ja, lite svinn får man räkna med. Det är en helt otänkbar tanke. För det här halsbandet symboliserar ju vårt livs absolut största värde. Det här halsbandet representerar ju vårt livs absolut största glädje. Det är det här halsbandet som representerar alla våra största och mesta och längsta böner. Det är det här halsbandet som representerar all vår bekymmer och all vår tacksamhet. Ni fattar. Om ett av de här små figurerna skulle försvinna så är det någonting som fattas. Vet du, du är en sån här figur. Det är det Lukas säger, eller det är det Jesus säger. Var och en av oss, vi är som en sån här figur på ett halsband som Gud själv har runt sin hals. Om en sån figur går förlorad så säger Jesus, då ska du ha klart för dig att då kommer det att tändas i det där huset och det kommer att städas och letas tills han finner det. Därför att du, vem du än är och hur det än har gått, representerar ett fullständigt omätbart värde för levande Gud. Det är vad Jesus säger. Och varje gång jag läser det så känner jag att jag är så glad och tacksam. Och jag tänker, det är detta som är trons gåva till varje människa. Du är ett ovärderligt smycke skapat för att pryda skaparen själv. När vi reste i Rumänien, kom till några av de här byarna. Ni såg en del, men det är svårt att uppfatta riktigt allt vi såg. Och så ser jag hur boskapen uträttar sina behov på precis samma plats där barnen leker. Det finns ingen gång och skräpet ligger överallt. Tvätten ligger i någon ho, det är helt brunt och solkigt. Och så går jag och Sören och Micke där, ni vet, tre typiskt svenska medelålders män. Och så säger vi, men så här skulle man ju inte ha det om man bodde här själv. Jag menar, även om vi hade den här typen av omständigheter, om man inte ägde ett enda öre så skulle man väl ändå kunna kratta en lite enkel gång. Man kunde lägga skräpet på den sidan och inte överallt. Och inte skulle man väl slänga kläder överallt. Någon ordning får det vara. Så tittar man in och så ser man, här är ju bara allt, det är som inslängt i någon torktumlare, huller om buller. Och ibland när jag möter människor som har bekymmer med psykisk sjukdom eller som på något sätt har en värld som har rasat samman, så är det ganska vanligt att det syns i omständigheterna också. Det är bara röra på allting. Det är kaos, det är lortigt. Man orkar inte. Alltså någon sorts struktur och ordning i tillvaron, även i den absolut yttersta fattigdomen. Och jag vet att jag har tänkt det här när jag varit i Afrika också. Varför? Man kan bara gräva ett dike så får man bort regnvattnet. Det kan inte bara låta det rinna överallt. Spade har jag ändå sett runt hörnet. Varför gör de inte det? Men sen inser jag att om du under århundraden, bara tre generationer bort, har varit förslavad och därefter levt under 70 år av den mest brutala marxistiska förtryckarterrorism du kan tänka dig, där ditt enda värde består i vad du producerar. Och producerar du ingenting så är du värdelös.
Då skapar man någon sorts europeisk variant på karmas lag. Vi lever i den yttersta misären. Det har vi alltid gjort och våra barn ska alltid göra det. Här är vi och härifrån kommer vi aldrig. Och så släpper man taget om allt. Det är som om någon sorts kollektiv depression äter sig ända in i centrala nervsystemet i varenda sån där by. Och så lever man under omständigheter som är vidriga, men som är vidrigare än de skulle behöva vara. Utan någon kraft att resa sig. Och så inser jag att det här handlar om självbild. Det handlar om ett omgivande samhällets totala förakt. Det handlar om politiska ideologier som drar bottenpluggen ur all mänsklig värdighet. Som institutionaliserar barn. Och det äter sig in i någon sorts medvetande. Och så tänker jag, prata med dem där. Hur bryter man detta? Hur får man människor att tänka om? Och så inser jag att det enda som skulle kunna göra markant skillnad är att man får inse att man faktiskt är någonting annat än man i generationer har blivit itutad. Du är inte den sämsta, den värsta i den mest bortglömda delen av Europa. Du är skapad som ett smycke att pryda levande Gud. Det är det som är din innersta identitet. Det är vad du är kallad till. Res dig upp. Kristen tro. När den är som den ska vara. Den ger människor en chans till. En chans till. En chans till. Men någon sorts obändig tro. Att varenda människa, oavsett hur borttappad man är, hur nedtrampad i skiten man än har blivit, hur djupt ner i dyn man än har blivit tryckt, varje människa har ett omistligt värde som ingen lort i världen kan ta ifrån den. Det behöver bara putsas upp och sättas tillbaka. Som ett smycke runt skaparens egen hals. Tänkte på det när jag för några år sedan mötte Isaiah Dow i Sydsudan. En helt fantastisk man. Han har doktorerat i något som handlar om lidandet i Sydsudan. Oerhört begåvad människa, fantastisk predikant, ett riktigt krutpaket. Och man känner när man möter honom, vad roligt det är att känna den här kopplingen över alla kulturgränser. Så berättar Pelle Hörnmark om hans historia. Hela hans familj. Blev utplånad i kriget i Sudan som en del av den etniska rensningen. Någon av våra missionärer hittar honom, en 13-årig kille, i något av flyktinglägren i Kenya. Han har aldrig satt sin fot i skolan. Men vår missionär ser någonting i den pojken och sätter honom bland första klassarna. En 13-årig kille i skolbänken med småglinen. Och han läser sig igenom. Det visar sig att det är ju en rikt begåvad, starkt karismatisk, otroligt driftig person. Men helt nedtrampad av krigets damm och skit. Men det starkaste med denna Isaiah Dow är ju faktiskt när han själv berättar om den där dagen då han själv insåg att om han på riktigt ska fortsätta att ha med Gud att göra, då måste han förlåta de som en gång dödade hans familj. Men när man hör en sån berättelse, då känner man sig rätt liten och otroligt privilegierad. Men när man möter honom så inser man också att under lager av damm, under lager av jord och lort, där du minst anade,
på platser, i omständigheter du själv skulle vilja vara så långt bort ifrån du någonsin kan tänka dig. På de platserna finns det omätbara värden. Därför att människor är skapade till att pryda skaparens hals. Inte till att vara produktionsinstitutioner eller bara för att reproducera sig och sen försvinna bort. När människan har en inneboende värdighet, en höghet och en storhet. Och jag tänker att det är detta man måste se där det ännu inte finns. Det är den här synen på människor vi har att göra. Det är det här förhållningssättet vi har varje gång vi möter människor som inte alltid förstår sitt eget bästa, som ännu inte har fattat att man kan göra skillnad därför att sinnet är så slutet. Och det var precis detta förhållningssätt vi mötte hos medarbetarna i Liv och Ljus. Tron på det vi ännu inte har sett, där vi ännu inte har sett det, men vetskapen om att för Gud är allting möjligt. Och jag tänker, det är det här jag egentligen behöver säga till mig själv, och jag behöver säga det till dig. Du vet väl vem du är. Du vet väl vad du är. Enligt evangelium är du skapad som ett smycke. Att pryda skaparen själv, det är din plats. Och jag tänker ibland när vi känner oss lite vilsna och bortkomna och tänker, det är ett nytt jobb jag behöver. Eller kanske ska gå in i någon annan relation, jag måste, någonting behöver hända här. Kanske är det så att du igen behöver uppleva att Gud själv tar dig till sitt hjärta. Och säger, du är mitt allra mest värdefulla smycke. Och utan dig i min närhet så är skönheten inte hel. Det är den du är. Det är det du är. Ja, men tänker du att det finns bara förlorade mynt och så finns det bara bevarade mynt. Men man känner sig inte alltid som ett mynt. Någon känner sig som en kopparslant och någon annan som en lerskärva. Men låt mig nu säga, det alternativet lämnar inte Jesus till någon. Vem du än är, så är du det ena av de här två. Ett förlorat mynt eller ett bevarat mynt. Men värdet är ditt. Var du än befinner dig. När jag konfirmerades, det är ju några år sedan nu, så jag minns ett av talen som en av föräldrarna klev upp och höll. Och jag tror att det var just därför att det på något sätt rimmade. Det satte sig i mitt huvud. Det var en sån där formulering som bara följde med mig. Och på något sätt har den faktiskt blivit omsatt i praktiken i mitt liv. Hon sa så här, damm på Bibeln, rost i själen. Damm på Bibeln, rost i själen. Jag ska inte säga att det är sant, men det satte sig i mitt huvud i alla fall. Och jag kan nog säga att Bibeln har jag läst. Men jag inser det att damm, det blir det där saker blir liggande oanvända, eller hur? Vad är det som gör att saker på något sätt ärgar igen, blir smutsiga eller helt enkelt bara försvinner? Ja, de är inte använda. Svårare än så behöver det inte bli att så småningom gömmas in under damm och grus. Och när jag tänkte på det så tänkte jag faktiskt att det kan nog hända också i en församling. Du vet, myntet lämnar aldrig huset. Och ändå försvinner det. Därför att det är oanvänt och obrukat. Men det som man använder frekvent, det tappar man sällan bort. Och jag vill bara säga till dig, kanske sitter du här som tänker, på något sätt har jag tappat mitt sammanhang. Jag minns inte när och jag minns inte hur. Och då ska jag vilja säga till dig, jag tror att Gud vill använda dig igen. Jag tror att det finns en funktion för dig. Det finns en plats för dig. Och den behöver du hitta. Och jag tänkte det när jag stod här och sjöng. Ja, om ni inte har hört det förut, låt mig säga det. Jag har aldrig varit någon körsångare. Jag kommer inte bli det heller.
Och jag läser människor som säger att man på något sätt mår bra och det förlöser endorfiner när man sjunger. Så tänker jag, ja, det gjorde det när jag boxades faktiskt. Det gjorde jag innan jag blev frälst. Sen blev jag frälst och då tänkte jag, nu ska vi dra igång en kristen boxarklubb. Så vi hade devisen slå ett slag för Jesus. Det varade inte så länge. Men jag menar, endorfiner får man loss på olika sätt. Och det är hälsosamt att sjunga i kör. Ni har väl hört allt det där. Och det är någon sorts körsångsväckelse på gång i Sverige. Men möjligen inte i kyrkan. Och så tänker jag, det är helt ointressant för mig. Jag får loss mina endorfiner genom att springa en halvtimme. Räcker perfekt för mig. Och ändå tänker jag varje gång jag kliver in här. Jag tar i för kung och fosterland. Och vet du varför jag gör det? För jag tänker jag behöver hitta min plats. Jag tänker att Gud på något sätt får putsa upp mig lite grann. För det jag tänker är syftet med mitt liv. Det är att på något sätt få lovsjunga Gud. Om jag får leva så skulle jag vilja få vara med och visa lite av din skönhet Gud. Så jag sjunger allt jag kan. För att på något sätt ta mig tillbaka. Runt halsen på Gud. Det låter kanske barnsligt, men där har du mina motiv till att sjunga. Och jag kan, när en del säger sjung 3 gånger, jag tänker jag kan sjunga 100 gånger. Bara jag på något sätt får säga till mig själv igen att detta är min plats, detta är min tro. Här finns mitt värde, här finns min värdighet. Utan detta är jag ingenting. Jag sjunger inte för att jag gillar sång. Jag sjunger för att överleva. Jag sjunger för att stå upprätt. Jag sjunger för mitt värde och för människovärdets skull. Jag sjunger för det evangelium jag tror kan upprätta människor ur den djupaste dyn. Därför sjunger jag. Och det spelar inte så stor roll var de sjunger. Bara det handlar om Gud, i alla fall i närheten. Och jag är inte ens så noga med att jag måste fatta. Jag vet varför jag är här, jag vet vad det går ut på. Jag har sjungit psalmer. Jag har sjungit när jag knappt har hört min egen röst. Jag har sjungit till piano. Och jag inser att jag kommer sjunga på alla möjliga sorter och vis innan jag är gammal och kommer hem till härligheten om jag får med. Men jag tänker ta min plats i kyrkan så ofta jag kan. Och jag tänker göra allt jag kan. Jag struntar i vad ni tycker. Jag tänker lyfta mina händer. För jag har behov av att på något sätt säga att det här har med min identitet att göra. Och jag säger inte att du ska göra som jag, eller ens att du måste göra som jag. Men ha förbarmande med en sån som mig, som ibland inser att jag måste sjunga för kung och fosterland. Och det handlar om att hitta tillbaka till det som är centrum av min identitet, mitt hela existensberättigande. Jag är ett mynt som en gång har varit borttappat, men nu har Gud fått tag i mig igen. Men det är som om de där mynten har så lätt att trilla mellan fingrarna. Fånga mig igen, sätt mig på den plats jag har. Låt mig få lysa till din ära. Om du tänker det är jobbigt att sjunga så har du all min sympati. Jag säger till mina kollegor, behöver inte någon sång, det är en bra predikan sen när vi är hemma och de bara skakar på huvudet. Men fatta vad jag tror ändå är viktigt för oss. Om du vill göra på ett annat sätt, gör det. 16 firar vi nattvard. Det älskar jag. För varje gång jag tar emot brödet bekräftar jag igen att detta tror jag, detta bekänner jag. Vill du göra det, gör det så. Men se till att du regelbundet hittar det sätt där du på något sätt bekräftar din identitet. Det är inte det du gör. Det är inte det du bidrar till. Utan det är att du är en av de här små enkla figurerna som vittnar om skaparens enorma glädje. Hans bekymmer, all hans längtan och kärlek, det är du. Det är din plats. Och så vill jag säga innan vi ber nu. Är det så att du tänker, jag tappar den där platsen. Ja, det gör jag med. Det är därför vi är här nu. Och innan du går hem, låt oss bekräfta din värdighet. Du får en chans till. Och nästa söndag, en till. Och så en till och en till. Och låt mig säga, Gud kommer att fortsätta tills han hittar dig. Och kommer du bort så är han ute efter igen.
Springer du för egen maskin, gör du som den förlorade sonen, att du med vett och vilje ger dig iväg. Du är ändå välkommen hem. Varje gång välkommen hem. Det är det evangelium jag tror på. Det är den Gud jag tillber. Det är den frälsning jag ser är vägen till en upprättad mänsklighet. Kommer vi alldeles strax ställa några förebedjare på en lång rad här framme. Om du vill så kan du när vi sjunger och fortsätter resa dig upp och gå fram och bara be om förbön. Det är skönt när någon lägger sin hand och säger Gud välsigna dig. Jag behöver det och jag tror att vi är såna. Sen vill man inte ha folks ögon i nacken, men låt mig säga att det här är en bra plats. Här finns bara goda ögon och vänliga människor. Och vi vet att livet ibland är svårt och man behöver hjälp av varandra. Det är vår plats. Så förebedjare, välkomna fram och ställ er. Du som känner att du vill, ta nu chansen när vi lovsjunger en stund till och ber. Gå hit fram, låt någon be för dig. Om du kämpar med sjukdom, svårigheter, anhöriga du är bekymrad över, ta vara på den här möjligheten också. Vi är här för att hjälpa varandra tillbaka till det vi ämnade från början. Låt oss nu be. Herre, jag tackar dig för att du har gett oss ett evangelium som är fyllt med hopp. Som är fyllt av värdighet. Herre, du vet att vi är så olika. Vi uttrycker oss olika, vi gör på olika sätt. Hjälp oss att förbli oss själva, men hjälp oss att hitta vår plats hos dig. Du har skapat oss som ett smycke. Tack för att du faktiskt avbildar dig som en kvinna som söker det smycke som vittnar om kärlek. Det är vi, Herre, runt din hals. Hjälp den som behöver hjälp den här söndagen. I Jesu namn. Amen. Står vi upp och sjunger, och du som vill, välkommen.